Som du säkert har hört är ju 5G precis på gång att rullas ut. Och många hör av sig och undrar vilka frekvenser som 4G och 5G kommer använda i framtiden. Och 5G-nätet det kommer att använda 700, 800 och 2600 MHz, det vill säga de frekvenser där du idag också hittar 4G. Sen kommer det under hösten 2020 att ske en auktion där banden 2,3 GHz och 3,5 GHz kommer att auktioneras ut till 4 stycken aktörer i Sverige. Och varför är det här bra att veta? Jo, om du idag tänker att du ska installera en antenn någonstans och vill vara framtidssäker, då är det viktigt att du tänker på att ha en antenn som inte täcker bara upp till 2600 MHz, vilket är det vanliga för 4G, utan kanske tar i och tänker att du tar en antenn som täcker ända upp till 3,5 GHz. Det vill säga om du tänker att du ska ha en antenn som sitter ute i kanske 10-talet år. Men tänk också på att även en antenn som idag använder 4G-nätet för uppkoppling kommer att kunna ta nytta av 5G-nätet i framtiden. Kanske inte alla aspekter av nätet, men så länge du har en antenn som täcker ifrån 700 MHz upp till 2,6 så tror jag att du kommer väldigt nära det du behöver. Det här 3,5 GHz-bandet som jag bedömer det kommer framförallt att användas i tätbebyggda områden i storstan. Och det är kanske de miljöerna som du bör tänka till om du behöver en höghastighetsuppkoppling som ska fungera över 10 år. Det är läget just nu runt 5G-frekvenser och vad du ska tänka på när du väljer antenner för 5G. Ha en fin dag, tack och hej!